Först får vi tacka inspektionen och Peter för att jag fick tillfälle att göra en skulptur på den här platsen. Och vi pratade ju fram och tillbaka om vad skulle kunna passa här. Och jag kom med några förslag. Bland annat det äpplet som jag tidigare gjort i en mycket mindre skala. Då kändes det viktigt att vi gick upp i storlek. Så att det blev en mänsklig proportion till själva skulpturen äpplet. Och att man verkligen kunde spegla sig själv i det. För som elev så går man ju här i 3 till 5 år. Vissa kanske längre. Då blir det den här kunskapen som man tar in. Och med den kunskapen så förvandlas man ju på många olika sätt. Då känns det ju viktigt att man kan spegla sig själv. Och få en liten kemisight. Vart är jag på väg? Vad vill jag? Och vad gör jag med den kunskapen som jag tar till mig? Och hur omvandlar jag den till någonting positivt? För att kunskap kan man ju använda på många olika sätt. Så det är väl i huvudsak mitt tänk. Så, lycka till!